Hej, tänkte jag visa lite från Lilla Marie. Jag har köpt dem på olika tillfällen. Hon gjorde ju en flaska. En het kropp behöver salkas, står det. Jag tror att det var någon fans som hade kommit på texten. Och så har hon ju sett en till händer. Jag har ju de andra. Jag älskar dem. Härligt att ha dem i duschen, för de är så stora. Och det ska vara samma text som på, vad heter det, flaskan. Nu ser inte ni så bra, men den är så stor. Ja, det är i alla fall här och så här. Jättefin, jättemjuk och jättestor. Jag älskar den. Material bomull. Ah. Ja, som sagt, älskar den här och... Hoppas du tyckte om att se den här lilla korta videon, men jag ville så gärna visa den. Ni får ha det så bra. Hejdå!